Det värsta smeknamnet du har haft. Virre. Det känns lite som en mask tycker jag. Emil. Nej, Empa. Beskriv dig själv med ett ord. Knasig. Dålig. Nej. Det här är för bra streak. En sak du inte kan vara utan. Kläder. För annars blir du med naken och det är pinsamt. Luft. Vad är det första du gör på morgonen? Vaknar. När grät du senast? Varje kväll gråter jag. Så igår. Jag grät tre veckor sedan tror jag. Och det var till någon film. Fan, vad var det för film? Jag gråter varje kväll. Tillsammans. Vilken är din paradrätt? Pasta med tonfisksås. Vem har du blockat? Guldgrammen. Vad sjunger du på i duschen? The Coin. Vems jobb skulle du vilja ha? Mark Zuckerberg. Kan jag spela mer på folk? Vilken är senaste bilden du tog med din mobil? Nu kan det bli pinsam. Jag känner hur pulsen ökar. Post Malone. Bästa tiden på dygnet? Klockan 19. För då har man kommit hem och hinner slappna av och så ser man någon bra serie. Vad är det bästa med dig? Inget. Om du fick träffa vem som helst, död eller levande, vem hade du träffat? Jesus, för att se ifall han finns. Vad hade du gjort om du var president för en dag? Högre CPM på YouTube, mer intäkter till oss. Jag är inte självisk. Jag hade avslutat alla krig, fixat världshungern, botat alla sjukdomar. Bara så ni vet, alltså, det hade jag gjort. Jag hade fortfarande höjt CPM på YouTube. Tack.